Om man ska vara ärlig, och det ska man ju vara, så är det lite farligt. Jag kan göra mig illa ganska duktigt. Hallå? Hallå? Vem är du? Jag heter Janne Näström. Mm-hmm. En gubbe på 58 år som driver tältvarieté i Västervik ihop med min fru. Okej. Du, vad har du bakom dig? Det är inte det tältet du uppträder i? Ja, jag tänkte göra det här dramaturgiskt och visa vad jag ska göra. Okej, nu? Ja. Ska vi? Det här är ett nummer som min fru vägrar vara närvarande när jag gör. Okej, det låter som att det är farligt det du ska göra. Ja, om man inte kan det. Om man klantar till det så kan man förlora vitala kroppsdelar. Vi ser fram emot det, mot detta. Här är resten. Okej, det ser ju livsfarligt ut. Herregud. Nämen. Det här är en liten såg. Det är en såg. Och vad jag ska göra är att spänna fast min hand. Här. Det är alltså så att jag ska ta mig loss från bojan samtidigt som den roterande klingan sänker sig ner mot handen. Så om den kommer för nära, då kan jag rycka handbromsen. Är ni redo? Per, jag är rädd. Ja, vad tror han? Men sluta. Förlåt, det har hänt en gång förut. Och då opererar min gäng i handen. Så att jag kan skruva fast den igen. Så att jag hoppas ni ursäktar. Jag börjar i alla fall rösta. Och jag, ja, Janne, vi... Ja, för guds skull. Janne, det blödde inte ens. Alexander, snabb analys. Det blödde inte ens. Så det blir nej från mig. Aha. Kakan, vad säger du? Det var lite billigt. Det blir också ett nej från mig. Amen. Jag ber om ursäkt. Tradiga jävla som jag sitter här med, Janne. Det var en bra historia. Jättebra build-up. But when that hand came on the floor, I was like, nej. Tack så mycket då. Tack för det. Tack så mycket. Ja. Ändå mycket att bygga den maskinen för det dåliga skämtet.